vi går tillbaka åt det håll vi kom ifrån, tror jag, för vi åkte igenom termik där. Det är ett sånt här torrt område som ligger lite högt, och då därför brukar det kunna bli uppvindar här. Finns det luft som stiger, så finns det också sånt som sjunker och ersätter det stigande. Nu verkar vi ha sån luft här. Kan man stiga med det? Ja, man kan stiga upp. Ja, idag kanske 1500 meter på eftermiddagen. Men det brukar öka just längre fram på dagen man kommer. Om det är kuminospår så brukar man kunna stiga till undersidan på dem. Mm-hmm. Man brukar kunna komma upp på 2500 meter som bäst. 2500? Det finns prognoser på det där man kan se på i datan. Hur mycket de tror att det kommer att stiga under dagen. Jaha. Man kan inte segelflyga när det är kallt, eller hur? Jo, men på vintern det är ingen termik då. Det är inga uppvindar. Då blir det bara glidflyg. Man kan se vi flyger på vintern i lö och bergskedjor. Det blir vågbildningar i luften då. Då kan man ligga och stiga i det. Ska jag prova själv? Ja. Oj. Tryck lite till vänster. Hur fort kan man trycka? Ja, nu får du ta av. Jag vågar inte. Nej. Med spaken så sköter man ju farten. Spaken framåt. Nosen ner. Spaken bakåt. Nosen går upp på det.
det är inga skevroder på det här, va? Skevroder, jo då. Ja, okej. Skevroder blir ju väldigt... vingarna är ju långa, va? Och skevroderna sitter långt ut, så det bromsar. Aha. Det som går ner bromsar, så att om... Bättre om... vänster så här, va? Så ser du på nosen åt höger. Ja. Därför får man sitta och trampa åt samma håll. Ja. Så man skevar med ett segelflygplan. Nu startar de igen. Ja, just det. Mm. Det är som det kommer sms. Ja, det var jag. Jag har min bil på verkstad här nere till höger. Den verkar stå kvar där, så man inte börja med den än. Ser du den? Ja, jag ser att det är en vit bil där. Okej. Okay. Så det är raden. Ja, jag har ingen bråska. Det kan man ha klarat lite. Jag ska byta en slang till VB-ventilationen. Ja, vi ska ta se om vi hittar lite mer trafik. Var uppe en kvart i alla fall. Ja. Och du mår bra fortfarande? Ja, ja, det är bara att köra. Ja, ja. Jag har inga problem. Nej, vad det är bara kul. Ja, ja. Här har vi lite termik. Ja. Vi ser. Man får försöka hitta den bästa termiken. Ja. Man får så bra stick som möjligt hela världen. Jag börjar få stiga lite igen. Jag känner också det. Ja. Rycker till lite. Där. Ja. Kör vi nu ungefär 90 km i timmen. Så långt, för långt bort ifrån fältet heller. Ja. Jag måste ju gå hem också. Flytta oss lite här för att se. Det är en bergstall här till vänster, nere till vänster. Du brukar kunna stiga över den. Jag går lite långt fram här för att se. Bor du i Nyköping eller? Ja, jag bor i Nyköping. Ja. Men jag flyttar snart. Ja, min pappa är från Sätterstad, där som ligger utanför där, Tysberga. Jaha. Finns det någon flygfält? Nyköping. Jo, det har de här. Jag vet inte vad de håller på. Förut höll de på vid de där brandhållarna, heter det, va? Ja, ingen, och jag är inte från Nyköping. Nej. Så jag vet, jag har bott där kanske ett och ett halvår. Ja, men de håller till vid Skavsta nu, segelflygplatsen. Ja, det gör de. Jag har faktiskt inte sett. Det var på flygdag, ja, ser jag. Ja, ja, de flyger, segelflyger inte så mycket där. De flyger mest med sådana här motorseglar. Ja. Vi har ju medlemmar som bor där nere och som segelflyger mot oss. Aha. Håller på med riktigt segelflyg. Han som flyger här igår, han bor i Nyköping. Jaha, för man flyger så här privat också. Nu har vi lite trafik på gång här, vi ska se. Ja, här. Vi svänger lite här, får vi se då. Yes. Se om vi kan. Ja, klubben har ju en 10 flygplan ungefär. 10? Ja, så nu har man en del av privat också. De som flyger väldigt mycket och tävlar mycket och sådär har egna. Okej. Då ska man ju flyga väldigt mycket om man ska vara det. Det brukar finnas. Räcka till när det plubbas. Ja, det blev inte så bra. Är det bara segelflygplan här? Ja, motorflyget håller till på andra sidan stan, till Kjula. Jaha. Så att vi ska bara ha boxerflygplan här nu. Okej. På det här fältet. Är det där Västerås, eller? Ja, där på andra sidan. Det är inte så långt. Nej, det är väl en 2 mil. Det går ganska fort om man flyger dit. Ja. Vi ligger inom deras luftrum här. Vi måste ringa till dem här imorgon och komma överens med dem. Problemet är
nordlig vind, då brukar vi hindra oss att flyga ibland. Men idag skulle de använda den banan och flyga landa söderut. Så. Det skulle inte vara något problem. Så. En dag fick vi inte flyga förstås.